Hallå allihopa och välkomna till en vlogg. Det här blir den 13:e vloggen hittills och idag tänkte jag köra ett distanspass. Tanken är att vi ska köra 5 timmar. Jag kommer åka ut och möta upp Johan och sen kommer vi möta upp Kalle i Igelsorp ungefär ish. Så vi får se hur det går. Det är lite halvtaskigt väder, men tanken är att det ska bli 5 timmar i alla fall. Wow, hemma igen efter lite dryga 5 timmar. Vädret har ju inte varit det bästa kan jag säga. Eller ja, det är klart att det är ganska bra. Det har varit lite sol i början, men sen har det varit duggregn hela tiden. Och som ni ser nu så regnar det. Jag är helt slut. Nu måste jag upp och duscha och få i mig någonting att äta, för jag har verkligen gått i väggen idag den sista timmen. Johan och Kalle körde skitbra, men nej. Ridån är för mig alltså. A few moments later. Så där, en varm dusch senare så känner man sig lite bättre i alla fall än vad man var innan. Nu är det bara lite käk som fattas. Så dagen, jag tycker det har gått bra. En runda på 5 timmar, ungefär 130 km. Så cirka 26 i snitt. Och hade bra sällskap av Johan och Kalle. Så att ja, det har gått jättebra. Och de bara köttade på som om det inte vore någonting. Och jag fick slita nästan redan från start kändes det som. Och det berodde nog på att jag och Matilda var på gymmet igår. Och jag skulle köra ett benpass hade jag tänkt. Det var ganska länge sedan jag gjorde det. Och jag laddade på och körde lite halvlugnt i början och ökade lite. Och sen körde vi knäböj. Och då kände jag bara när jag gick ner efter några stycken att ja, det kändes som att det liksom bara nöp i båda benen. Det blev kramp i varenda liten muskel. Jättekonstig känsla och liksom jag tänkte jag skulle köra några till, men det gick liksom inte helt kört. Så jag fick åka hem och chilla resten av kvällen framför Talang. Funkar ju också, men kanske inte riktigt det jag hade tänkt mig. Så benen var ju sjukt sega i morse när jag vaknade. Och jag kände att det kommer bli ett ganska tungt pass idag. Men det är lika bra att köra på. Så jag gick ut och mötte upp Johan. Sen cyklade vi mot Igelstorp och mötte upp Kalle som såg stark ut som vanligt. Och sen körde vi på. Och sista timmen så blev det väl en liten kombination av att jag var riktigt slut i benen och samtidigt lite energitorsk också eftersom jag bara körde på vatten. Så jag fick dra i mig 2 stycken gels och ja, bara mosa på hem helt enkelt. Summerat ändå en bra dag. En bra dag i sadeln och fick 5 timmar in på kontot, så känns bra. Och tack för sällskapet Johan och Kalle. Grymt. Utan er hade det varit riktigt tufft idag. Nu ska jag bara beställa lite käk. Jag orkar absolut inte laga någonting själv. Så jag tänkte jag skulle beställa en pizza. Så jävla lat som man är. Där får jag helt enkelt avrunda dagens vlogg. Om ni älskar kebabpizza, lämna en tumme upp. Och lämna en kommentar om ni tyckte det var bra. Så ses vi nästa gång. Tja!